Snackare! Jag har ju det gåskinnet alltså. Legacy. Oles motherfucker. Omega. Omega, vem älskar det? Jag älskar det, Omega. Omega. Vem älskar Omega? Jag älskar Omega. Hamburgare. Pommes. Fan. Jag ska nog gå och göra lite pommes och... Ramburger? Brandburger. Okay. Okay. Du slåss utan ny. Men vad är för idiot? Ja, men vi fightar. Vi får slå folk av skiten. Ja, men det gör det bara jag. Nej, va? Vad är det för att man like det? Helvete, kom. Fy fan. Du tog mitt kill. Din switch. Här står jag och vill och arbeta, så bara kommer ni och tar kill så var det där. Men alltså sluta då. Sluta. Så är bra. Vad tror du? Nej. Här går det... Här händer ingenting istället. Mana. Röd, tror jag. Titta. Oh. Han har lyft det. Hello, guys. Hello, guys. Kan ni... Fan! Nej. Vad? Det är ju där inne. Oh. Jag kommer, bros! Kommer! Flasha! Omega! Omega! Röda Kenta. Kenta Rose. Åh, oh, där har vi det! Där har vi det! Där har vi det! Vad är mitt lag? Nej, han är... Vad är mitt lag? Vad gör ni, alltså? Vad gör ni? Ja, den där jävla sedden alltså, fy fan för den. Han går fan inte att lita på alltså. Votekick, votekick. Åh, hoppa in då. Kom igen, lys in. Jag behöver din stack. Come on in. Come on. Jag behöver din stack. Han kommer hoppa in. Han kommer hoppa in. Men för fan låter du åka för läge? Jag får inte röra mig. Omega! Dumma fy, jag ska säga. Fyra beskott. Har de in? Nej. Jaj. Hur? Det är för stark. Hjälp. Det är ju no damage TV alltså. Det är liksom ett champagne. Jag har no mana TV. Hallå. Cannon måste vi lägga en stack på då. Va? Blacka musik. Ja, det verkar ju så. Kenta är ju sunt. Kommer. Later, ja, då, fan, det är på. Och Kenta vill jag ha. Kenta. Kenta är mål. Jag får röra mig eller? Ja, jag inte rätt, inte fucking bra. Jag har ingen mana igen, jag har ingen mana alls. Va fan? Jag har ingen mana. Och du har ulti med. Ja, jag har ingen mana till ulti.
ska den flippa du in fan men. Då var det 2 timmar på igång. Nej, jag stängde av den helt. Det är väl ingen att säga. Äntligen. Vem älskar det? Vem älskar det? Jag älskar det. Det är då din jävla. Jag älskar det. Du får ändå träna mig. Träna. I wish. Träna till vi. Nu kostar du. Och där är jag. Ja. Det var ganska nice. Ja. Hiss! Hiss! LOL. In med dig. Ah, ja. Vad fan, jag fick någon. Vad fattar jag? Ja, look. Vad gör han? Hej då! Vem helst? Vad behöver han? Den går in där. Hej då! Tankar att du dör. Va? Den vägrar ju dör. Min tanke. Jag vill bejta. Nej, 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 nej. Oh, nej, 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 nej. Oh nej nej. Ah, ja. Word. Nu må hon ha TV. Jag drog. Du ska få en. In med det. In med det. Work. Nej, jag vill ge mig en E. Ge mig en E där. Fan, vilken kuka. Jag hade ingen. Jag tror du skulle ulta mig så in. Ja, nej, jag la ju bomb på dig så du skulle in och... Jo, jag vet. Knock, knock. Knocka. Upp i level ska du gå. Fan, det är sin target. Vem är det som tar mina kills? Det är du som har varit. Marka. Nej. Låga, du vill inte rätt. Kitta inte. Kossan vet du, han är jävla kill. Det är sen, där är vi döda boys. Ja, äntligen. Hejdå. Vad är det? Nej, för fan. Se till det. Varför jag tonavgrona? Jag vet inte vad ni gör. Jo. Jag fick lite rätt. Ett tonskott och en spark måste jag dö. Vem älskar det? Vem älskar det? Jag älskar det. Jag älskar inte det.
Ja, och skjuta dig. Ouch. Eller vi baitar, jag ulti, vi baitar jag ulti. Vi baitar och kommer. Det är bra. Kolla halva hoppet nu. Oj. Aj. Fan. Ja, nu. Jag vill leo, Jag hade deras carry på, men ni två hade... Ni hade bara i sin och Malte på. Jag har ingen död. Ja. Jag är hypersupport alltså. Nej, jag vill sluta här. Jävla galle. Nej, jag går in dörren. Nej, jag hoppar mig. Vem älskar vi? Vem älskar att jag älskar dig? Vad händer? Han interruptade det. Ja. Tog det. Ska vi ta? Vad fan så jag kan poppa in? Ett stund. De har ju bara handskar. Aj! Åh nej! Åh nej! Kennen är det han behöver. Megaton då. Oh.
Kenta. Han är jag får inte en träffad hårt den fan. Här kommer han! I tog mig, i tog mig. I tog mig, i tog mig. Den jag. Det var en lilla sist. Nej, vad gör ni? Det var galet, han var trött på.